1192. Så lös ekvationerna genom att sätta x upphöjt till 2 är lika med t. Okej, det kan du väl göra. Så a. Vi börjar med a. X upphöjt till 4. Subtraherar med. Tio x upphöjt till 2. Addar med 9 är lika med 0. Och x upphöjt till 2 ska vara t. Så den här är negativ 10, t och t. Och därmed 9 är lika med 0. Och den här måste vara t upphöjt till 2. Då kan vi lösa, menar jag. PQ-formeln eller faktorisering. Här är det 9 och 1. Negativ, negativ. Så addar jag den så får jag negativ 10. Så får jag egentligen t är lika med negativ 9. Det är positiv 9. T1 och T2 är lika med positiv 1. Det är den som jag förväntar mig. PQ-formeln. T är lika med negativ. Sen vi har negativ 10 som är P. Dividerar med 2 plus minus rutan ur. Så har vi negativ 10 dividerar med 2 i kvadrat. Sen minus 9. Så har vi 5. Adderar och subtraherar med 5 upphöjt till 2 är 25. Eller negativ 5 egentligen kan man säga. Så har vi 5. Adderar med subtraherar med. Det här är 16. Och roten ur 16 är 4. Så t. Som jag har sagt. T1 nu. Är lika med 5. Där en 4 är 9. T2 är lika med 5. Så det här med 4 är lika med 1. Så har vi dem. Men t är lika med x upphöjt till 2. Så x upphöjt till 2 är lika med 9. Så har jag och sen kan vi kalla det kan vara x upp 1. Och x upp 2 upphöjt till 2 är lika med. Tar vi roten ur till båda. Båda där också. Jag gör det två stycken där direkt. Parallellt. Så har vi x. Sub 1 är lika med. Plus minus 3. X sub 2 är lika med. Ja, jag skulle inte göra med x. Vi kallar först x båda då. Ja, jag tar bort beteckningarna än så länge. Då får vi x också är positiv negativ 1. Så har vi alla värdena då. Så svar här nu. X sub 1 är lika med 3. X sub 2 är lika med negativ 3. X sub 3 är lika med 1. X sub 4 är lika med negativ 1. Som ni har märkt nu kanske. När vi hade x upphöjt till 2 som högst grad så har vi max 2 rötter. När vi har x upphöjt till 3 så hade vi max 3 rötter. Och nu har vi x upphöjt till 4, alltså graden är fjärde grad. Graden är 4 men där är jag. Det är fjärde grad polynom. Så det betyder att vi har max 4 rötter. Det är värd att kunna anteckna den i hjärnan så att ni förstår det. Okej, ska vi titta på B? B, vad säger B då? Så har vi x upphöjt till 4, subtraherar med 2x upphöjt till 2, subtraherar med 8 är lika med 0. Här använder jag fortfarande så har jag t upphöjt till 2, subtraherar med 2t. Så det är med 8 är lika med 0. Den här 4 kan jag ha negativ 4 och 2. Då har jag negativ 8 men däremot negativ 4 plus 2 är negativ 2. Så jag förväntar att mitt t är t1 och t2.
förväntar jag att det blir 9. Nej, 4, inte 9. Det är därför att det ser inte ut så. 4 ska vara 4 och negativ 2. Det är den som vi förväntar. Gick jag för med? 10 är lika med. Negativ, negativ 2, dividerar med 2. Plus minus, parentes där, säger jag. Roten ur negativ 2, dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 8. Så, har vi positiv 1 nu. Plus minus, roten ur. Har vi 1 upphöjt till 2 är 1. Eller negativ 1 upphöjt till 2 är 1. Plus 8. Så har vi 1 och därmed subtraherar med 3. Så t1 ser ni, 1 plus 3 är 4. 1 minus 3 är negativ 2. Men vi har också x upphöjt till 2 är lika med 4. Så har vi, tar vi roten ur av den. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Vi har också x upphöjt till 2 är lika med negativ 2. Så har vi roten ur av den. Negativ då, det är icke reella lösningar då. Så ser vi att vi har x av 1 är lika med 2. X av 2 är lika med negativ 2. Inte mer än så. Här har vi fått 4. Här har vi bara fått 2. Som jag har sagt, max 4. Inte mer än 4. Men det kan vara mindre än 4. Som vi har fått här då. Titta på C. Jag kan ta en annan penna där. C. Vad säger C nu då? X upphöjt till 4. Subtraherar med 2x upphöjt till 2. Minus 3 är lika med 0. Och T är lika med x upphöjt till 2. Så har vi x. Nej. T ska det vara. T är upphöjt till 2. Subtraherar med 2t. Minus 3 är lika med 0. Så jag har ju den här. En negativ 3 och positiv 1. Så får jag negativ 3 som en produkt. Men som är summan får jag negativ 2. Så jag förväntar mig att mitt t1 är lika med positiv 3. Och t2 är lika med negativ 1. Vi får se. Vilken formel? T är lika med. Vi har negativ och vi har negativ 2. Dividerar med 2. Adderar vi och subtraherar med negativ 2 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 3. Sen förlänger jag den där också. Så har jag 1. Adderar med och subtraherar med roten ur. Här är 1 plus 3. Så får jag t är lika med 1. Adderar med och subtraherar med 2. Så som jag har sagt där, t1 är lika med 3, 1 plus 2 är 3, och t2 är negativ 1. För länge. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 3, där vi har roten ur båda. Så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 3. And then vi har där nu. Här x upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Där vi har roten ur till båda. Ingen icke-reella lösningar här. Lösningar. Det betyder vi har bara två lösningar. Det här är x av 1 är lika med roten ur 3 och x av 2 som är negativ roten ur 3. Två rötter fick vi.